I Office 365 hittar vi både snabbinställningar här under kugghjulet, som då är förstås olika för de olika apparna. Men om inte de här inställningarna räcker till, så går vi till Visa alla Outlook-inställningar. Här finns det allmänna inställningarna som vi kan påverka, språk och tidszon och sånt. Vi kan påverka utseende och på vilket vis vi ska bli medvetna om då vi får nya meddelande till exempel. Under e-post hittar vi mera. Vi kan påverka långt hur mejlen syns och hur de listas upp. Under skriva och svara hittar vi e-postsignaturen. Under bifogar filer så kan vi välja om våra bifogade filer ska vara länkar eller normala filer. Vi har regler, till exempel projektmail kan hamna i en mapp för projekt automatiskt. Här kan vi hantera skräppost. Här väljer vi hur meddelanden hanteras. Till exempel när blir meddelanden markerade som lästa. Om vi inte använder det här på en tid så kan vi vidarebefordra all mail från detta konto till ett annat. Då vi är på semester eller på resa så kan vi aktivera automatiska svar. Och det betyder då att alla som skickar mail till mig kommer att få ett svar som jag får skriva här. Och under kalender har vi också olika inställningar. Istället för 30 minuters steg så kan vi dela upp kalendern i 15 minuters steg. Här hanterar vi också delade kalendrar. De här inställningarna kan ändra. Så om du har en senare version så kan det finnas flera eller färre inställningar.